Ja, vi avslutar kvällen med Carl-Johan Jeppsson och Napoleon Cash. Det var trevligt, förstår jag, att stifta bekantskap med den här igen. Ja, verkligen. En toppfin häst, och idag var han jättefin, så att det var kanonkul. Får du liksom en känsla direkt när du åker ut med dem, ungefär vad du har dem om du jämför med förra året? Ja, men det, jag vill ju framförallt hålla hästen lugn. Han, han har ju kunnat gjort av med lite för mycket krafter helt enkelt och varit spänd och sådär. Men nu var han lugnare och fin idag. Jag var orolig för det bara iväg bakom bilen. Men sen när han hade fått sprungit i 200 meter så då lugnade han sig. Så det var jätteskönt. Ja, för han är riktigt rapp bakom bilen. Ja, det är han när det väl klaffar för han så att säga. Och men det är ju inte som sagt där alla lopp avgörs, utan han... Ja, jag körde han mycket rygg innan idag och då var han lugn och fin, så att han kommer säkert funka fint i ryggen med. Halvvägs in i loppet, vad hade du för feeling? Nej, men bra faktiskt. Han var lugn, hästen, och det var positivt och hängde ingen tum eller sånt där som han hade lite bekymmer med i fjol. Nu var han kastrerad och det verkar ha gjort han gott, så att, och Timo var jättenöjd med träningsrapporterna, så att allt var bara positivt, och så det var naturligtvis kul att det lyckas. Ja, det verkar som att allting går i dur, så det blir en spännande fortsättning för honom. Ja, spännande häst, det är det framförallt. Ja, han har inte så mycket pengar på sig än. Han var ju med i derbykval, Europa derbykval och sådär. Så att kapaciteten finns där. Det gäller bara att han får vara hel och frisk med hästen. Så hoppas jag att det blir en rolig säsong. Ja, det hoppas vi på. Stort grattis till det här. Tack snälla.